pollinates, huh? Ja, det är nog kåt. Wow. Go, go! Där lät jävligt bra, Kalle. Ja, för fan. Ja, han åkte rätt fort nu. Ja.
Ein Skifahrer. Il s'appelle Stefan. Helmut Kohl. C'est ok. Fan vad de åker. Banan. Säger. Hej och hopp. Negersnopp. Kallar börjar åka utan att jag säger till.